För tredje gången på mindre än ett dygn har något exploderat i ett flerfamiljshus i Stockholm. Direkt från Farsta strand finns vår reporter Nelly Kronstrand. Vad är det som har hänt? Ja, jag är på plats här i Farsta strand och här bakom mig så har någonting exploderat i ett trapphus i ett flerfamiljshus. Polisen har beskrivit det här som en omfattande smäll, att den har märkts av i hela radhuslängan och boende i huset har evakuerats. Precis, och polisen säger att det är många som har ringt in. Vad säger folk som du har träffat på plats? Ja, men folk känner sig självklart väldigt oroliga. Jag pratade med en kvinna här i området som bodde en bit härifrån. Hon berättade att hon satt med hörlurar när hon kände smällen i sin lägenhet som alltså ligger en bit härifrån. Hon berättade att det här är inte första gången som någonting liknande har hänt här i området. Och hon uttryckte sig också i stilen om att nu får det vara nog. Så här kan vi inte hålla på. Och vi ser bakom dig att det är en massiv insats som pågår just nu. Vad gör man egentligen? Ja, men som jag sa så har ju boende evakuerats med stegbil då. Då är räddningstjänsten som har arbetat på platsen. Polisen har spärrat av ett ganska stort område och man söker nu efter den eller de som har gjort det här. Tack så mycket för det, Nelly Kronstrand, vår reporter på plats i Farsta strand. Där någonting alltså har exploderat. Och det här är tredje gången på mindre än ett dygn som någonting exploderar i just ett flerfamiljshus i Stockholm. Läs mer om det här på aftonbladet.se. Nu tackar vi för oss.